allesammans. Jag hoppas att ni mår superbra. Gud, det här var så märkligt sätt att starta den här videon på. Jag hoppas att ni mår bra i alla fall. Det var så här att för 1 år sedan tror jag att det var, så gjorde jag en video som jag döpte till mina sämsta köp. Eller köp jag ångrar, någonting i den där stilen. Och i den videon så bara delade jag med mig av olika köp som jag har gjort som jag i efterhand ångrar och förklarade varför och lite sånt där. Och den videon verkade vara uppskattad, så jag tänkte idag att jag ska dela med mig av fler dåliga köp jag gjort, och därav den här giraffmasken. Det är nämligen så att idag när du ser den här videon så är det giraffens dag. Ja, när jag insåg för typ kanske var 6-8 veckor sedan att det skulle vara giraffens dag idag, så kände jag att wow, det här är en högtid man inte vill missa. Och så när jag hittade den här masken så tänkte jag klockrent. Och sen ju närmare jag kommit giraffens dag så har jag känt att vad ska jag göra med masken? Det här är jättekonstigt. För konstigt. Därav har det blivit så att jag använt den här masken väldigt sällan. Jag har använt den vid ett par tillfällen när jag har skrämt Anders, men utöver det så har jag fått väldigt lite användning av den, och det får väl betraktas som ett dåligt köp. Jag hoppas verkligen inte att jag provocerar någon med de här ogenomtänkta eller dåliga köpen. Det är inte för sent, jag kan ju fortfarande få användning för de här produkterna. Så har ni något tips och förslag på hur jag kan använda dem så skriv gärna en kommentar. Nästa köp har egentligen potential att vara ett väldigt bra köp. Det är bara att jag aldrig använt den. Det här är en glasburk med en sån här topp. Det man använder den till är att man ska göra typ zucchinipasta eller morotspasta. Alltså det är inte ett vanligt rivjärn utan det blir såna här långa pastastrån liksom, fast utav grönsaker. Och det står här att man kan använda äpple och man kan göra selleri och sötpotatispasta. Jag köpte den för att jag tänkte att wow, #healthy. Men när jag står där och ska laga middag och jag antingen kan välja mellan att äta en vanlig pasta eller äta zucchinipasta, så är valet ganska enkelt. Det blir liksom den vanliga pastan och inte zucchinipasta. Så det här är ett dåligt köp. För att nu har den här stått i mitt skåp i 1 år ungefär. Och det här blir jag så provocerad av. Det här förstår jag inte ens hur man kan få sälja i butik. Eller det kan vara jag som har missuppfattat. Bara som en liten brasklapp, slänga in det där. Jo, den här bad Anders mig att köpa när vi flyttade in här i lägenheten. För han sa så här: Therese, du får inte stå och borra i väggarna som du har gjort tidigare. För att det kan finnas el bakom väggen som du borrar rakt in. Det kan finnas en vattenledning. Du vet inte vad som finns bakom väggen. Så den här maskinen, den ska man då använda så här på väggen. Och som ni hör, när den piper så blir det också rött där. Och då betyder det antingen att det finns en vattenledning bakom väggen, eller att det finns el, eller att det är en träbalk där. Och det låter väl som frid och fröjd, det är jättebra manik, men nej, för att är det en träbalk, toppen, då vill jag borra där. Är det en vattenledning? Nej, jättedåligt, jag vill inte borra där. Är det el där bakom? Nej, jag vill absolut inte borra där bakom. Så att när den här blinkar rött, ja, vad fan ska jag göra med den informationen? Jag kan inte ens titta på den här utan att bli irriterad, för att den här köpte jag. Det är ju nämligen så att ute i mitt vardagsrum så har jag en bokhylla, och i bokhyllan så kan inte jag ha levande ljus eftersom att det blir brandfarligt. Det kan ju börja brinna på plankan ovanför eller bli svart. Man kan inte ha ett levande ljus i en bokhylla. Så då tänkte jag, yes, ett elektriskt ljus. Är det här fint? Är det någon av er som skulle vilja ha ett sånt här ljus i er bokhylla? Jag hatar det här ljuset. Jag har det ändå ståendes i min bokhylla, men jag tittar argt på ljuset varje gång som jag går förbi, för att jag... Här har vi en skojig liten grej. Det här ser kanske ut som en ficklampa, men om man klickar på den så tänds inte lampan utan man får en stöt i handen. Och jag tror att jag köpte den här för 3 år sedan inne på Buttricks eller någon sån där butik när de har massa skämtartiklar. För att när jag såg den här så tänkte jag, ding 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 ding, det här är content. Jävlar vilken rolig video jag ska göra när jag ska pranka Anders. Och så köpte jag den, men sen så har jag insett att det blir jättekort video för att jag vet inte riktigt. Alltså stöten kommer hålla i sig i 1 sekund. Videon kommer bli 15 sekunder lång, jag vet inte. Och är det ens kul att se en annan människa få en stöt? Min prankkarriär, den hann inte ens börja förrän den tog slut, känner jag. Det här är en jättedålig idé. Det här är faktiskt inte ens roligt. För det här är världens sämsta köp. Jag skäms. Här. Jag köpte en kamera. Sony A6500. A6500. Och en skärm till, och jag vet inte vad den här kameran kostar, men den var asdyr. Jag kan skriva här vad den kostar. Inte för att skryta utan för att visa på hur dum i huvudet jag är.
time to time. Det var nämligen så att jag tänkte att nu är det fan dags att steppa upp mitt YouTube-game. Jon Olsson kände ju hotad, lite så var det. Alltså det här var 2 år sedan. Jag har aldrig filmat en video på den. För att jag bara känner, åh gud, lära sig en ny kamera och sen så, jaha, hur laddar man den? För man kan ju inte ta ut batteriet, så jag har liksom inte ens startat den. Jag förtjänar inte den här kameran. Jag blir jätteprovocerad av mig själv och på riktigt så tycker jag, kan någon snälla se till att jag får en god man, för att jag kan inte hantera mina egna pengar. Jag borde få stryk. Mitt nästa dåliga köp är inte någon rolig historia utan tvärtom ganska sorglig. Jag skrattar för att det är så knäppt så här i efterhand, men när Anders gjorde slut med mig 2015, då hade vi varit tillsammans i 5 år. Och jag var helt övertygad om att vi skulle liksom gifta oss och vi skulle skaffa barn och vi kommer gå i pension tillsammans och dö tillsammans. Alltså ni vet, jag hade aldrig haft en tanke på att vi någonsin skulle göra slut. Så det kom så himla... Jag var inte beredd på att han helt plötsligt en lördag morgon bara gjorde slut med mig. Så det blev en chock och i efterhand så är kanske min reaktion jättekonstig, för att det som jag gjorde var att jag gick och köpte ett par skor som han hade önskat sig. Alltså jag vet inte om jag ska skratta eller gråta, för det här är så sjukt. Alltså det var inte direkt som att jag tänkte så här: åh, nu när han får ett par skor kommer han vilja ha mig tillbaka. Utan jag tror att jag bara var i någon slags förnekelse och tänkte så här: nej men nu ska allting bli bra. Så att jag köpte godfika och jag köpte skor och tänkte att nej men nu ska vi kolla på film, älskling. Och bara, ni vet, det hände någonting där, liksom jag fick en knäpp i hjärnan på något sätt. Så jag gick samma dag som Anders gjorde slut med mig och köpte ett par skor till honom. Det här var då 2015. Som ni ser är de fortfarande oanvända. För att jag tror att Anders också får sån... Alltså det gör ont i magen när vi ser de här skorna. Vi borde verkligen ge bort dem till någon, för att... jag får på riktigt en klump i magen bara nu när jag håller i dem. För att jag... Ja... Det här var ingen kul, men det är ju verkligen ett dåligt köp. Det var ju dåligt på så sätt att det var bortkastade pengar, men också för att det är jättedåligt. Ifall någon gör slut med dig, går inte att köpa skor till den personen, för att det är inte lösningen. Även om det är trevligt att få ett par skor ibland. Och nästa köp önskar jag bara var ett köp, men det här är ett beteende som jag måste liksom upphöra med omedelbart, för det här är ju det är inte okej det jag håller på med. Det handlar om att när jag hittar någonting som jag tycker om, köper 2 likadana. Och det är inte så här: åh, jag gillar den här t-shirten, jag tar den i både svart och vitt. Utan jag tar exakt samma sak. Och det är inte kläder. Typ min vloggkamera har jag 2 utav. Varför? Jag vet inte, jag behöver inte 2. Jag har 2 stycken såna här andra vloggkameror. Legria Mini. Och min vas, självklart 2 stycken likadana. Ja, som sagt, det här är verkligen ett beteende som jag måste upphöra med omedelbart, för att det är helt orimligt att jag ska hålla på och köpa 2 stycken utav saker som inte ens är liksom limited edition. Nej, det här är jättekonstigt. Gör inte som jag. Tack snälla för att ni kollade på den här videon idag. Som sagt, jag hoppas att det inte provocerar någon, utan att ni mer kan ta det med lite humor. Puss, vi ses igen i helgen. Sköt om er. Hejdå!